Har du hittat kaninerna? Vart var de någonstans? Låg de i låda? Ja. Vad duktig du var. Har du, hur många pussel har du pusslat då, Elin? Oj, har du pusslat alla dem? Kan du räkna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 8 pussel. Och då är det 2 pussel. Har du bara 2 kvar nu?